precis, för hittills har vi bara övat. Och förmodligen så blir det fortsatt övning ikväll. Men vi har fått ihop ett härligt musikgäng. Och det är inget fel på spelglädje. Och vi har ett underbart innehåll i de här sångerna. Och jag har hört bakom min rygg här att ni har varit med och sjungit. Och det ska ni också få fortsätta att göra. Och det är så att ni har fått 2 sånghäften eller böcker ikväll. Och vi ska sjunga ur den båda 2. Men vi börjar ur en röd bok om ni har fått det. Och har ni inte fått den så står det... Så står det sånger på Hasslö. Nu råkar det ligga några böcker här framme som jag kan dela med mig utav. Edma eller Sevid eller någon. Eller någon som vill hjälpa till och ta dem här. Här. Nu har vi fått en ny vaktmästare också. Välkommen. Det är nummer 11 i den här boken och det är nummer 42 om ni har häftet som heter Sånger på Hasslö. Och den lovsjunger vår skapare. Den säger: o store Gud, när jag den värld beskådar som du har skapat med ditt allmaktsord. I salmen står det så här: när jag ser din himmel, dina fingrar svärta, månen och stjärnorna. Och det är många som ser Guds underbara skapelse. Och man ser inte bara skapelsen, utan man ser skaparen bakom skapelsen. För det finns alltid en skapare bakom skapelsen. Den ska vi sjunga. Har ni fått nu böcker och häften så ni kan vara med allesammans? Vad roligt att ni har kommit och fyllt Fältkyrkan så här väl. Det finns några platser här framme. Det är de dyraste platserna. Det är väl därför som de är lediga här. Men vi kanske fyller dem också så småningom. O store Gud, den går i A-dur. Och så har vi bestämt att Kjell ska börja med ett förspel där.